Det vi nu ska prata om är växande och avtagande funktioner och hur det relaterar till derivaten. Den här funktionen, den har ju två vändpunkter. Här och där. I de två punkterna så är ju derivaten f'x 0. Lutningen är 0 för den vänder där. Och då brukar man säga så här att en graf som går upp hit är växande. Medan en graf som är på väg neråt är avtagande. Och då brukar man säga så här att en växande graf eller funktion har positiv lutning. Alltså en positiv derivata. Och motsvarande är ju avtagande. En avtagande funktion eller graf har negativ lutning eller negativ derivata. Om vi nu tittar på den här grafen. Den har ju en vändpunkt här i C där derivata 0. Sen har den vad som kallas en terasspunkt här i B. Där stannar den av för att sen fortsätta uppåt igen. Så de här två punkterna har vi derivatan 0. Här innan så är ju derivatan positiv. Mellan de här två punkterna är den också positiv. Och efter den sista vändpunkten så är den negativ derivatan. Det är en positiv lutning och en negativ lutning. Då kan man säga så här. Att i intervallet a till c är funktionen växande. Och i intervallet c till d är den avtagande. Vi ska också göra skillnad på allmänt bara växande och strängt växande. En strängt växande funktion har ingen pauspunkt eller terasspunkt som vi har här. Så strängt växande är den här funktionen bara mellan A och B och sen mellan B och C. Inte precis på B. Så vi säger inte att den är strängt växande i hela det här intervallet för den har ju en pauspunkt. Och så är den strängt avtagande där, för den har ju ingen pauspunkt. Så strängt betyder inga pauspunkter, inga terasspunkter. Hela tiden växande avtagande. Man brukar också säga för varje x växer eller avtar i värdet. Det är det som menas med strängt. Precis där. Så när vi ökar x-värdet så varken växer eller avtar i värdet utan det är detsamma. Och därför är den inte strängt precis där. Så nu kan vi plocka ut vad derivatan har för värden i en graf. Derivatans nollställen är alltså vändpunkterna. Om man då väljer att rita grafen till derivatan, eller så här. Om vi säger att det här är graf till en derivata. Så är det här fortfarande x-axeln, men den här står för y'. Vi har alltså gjort en värdetabell, för istället för x och y så har vi gjort x och y'. Och hittat några punkter och ritat ut dem. Om vi ritar den grafen så kommer vändpunkten för vår ordinarie graf, den som inte är derivatan, att vara där. För det där är ju ett nollställe.
så letar vi efter där derivatan är 0. När vi har en vanlig funktion, då letar vi efter vändpunkten. Letar vi efter vad derivatan är 0 när vi har grafen till just derivatan, då är det här vi är ute efter. Till höger om den här punkten så är ju y-värdet för den här funktionen positivt. Det betyder att derivatan är positiv där. Och tvärtom här till vänster. Här är ju y-värdet negativt. Då är derivatan negativt. Så skulle vi tänka hur den här skulle kunna se ut. Så ska den ju egentligen först ha negativ derivata. Fram till kanske punkten 1. Och sen en positiv derivata. Den ska alltså se ut någonting sånt här. Neråt först. Vända. Uppåt igen. Så det här är ett sätt att illustrera derivatan. Grafen till en derivata skulle också kunna se ut så här. Och då har funktionen sina vändpunkter i x som finns vid dessa två punkter. För det är derivatans nollställen. Här emellan är en positiv derivata. Den är ovanför x-axeln. Och här är en negativ derivata. Det betyder alltså att vi har två vändpunkter. Först är den negativ. Sen vänder den. Sen går den uppåt. Vänder den och så går den neråt igen. Så det här är ett sätt att illustrera den där grafen. Och dens lutning. För det här är ju en som visar hur förändras lutningen beroende på x. Så håll nu skillnad på. Är det grafen till derivatan? Eller grafen till funktionen som vi har? Och vad är det då vi ska kolla på? Nollställena eller vändpunkterna?